Hej allesammans! Roger här med fler spelledartips. Den här gången kommer vi titta på hur man skapar möten i Dungeons & Dragons. Ett äventyr består av flera olika möten med fokus på olika saker. Till exempel sociala möten, utforskning eller strid. De här 3 byggstenarna kallas även för äventyrets 3 grundpelare. I den här videon kommer jag ge dig tips på hur du genomför dessa, varvat med allmänna råd som jag önskade att jag hade känt till när jag började spelleda. Då kör vi igång! Den typiska äventyrsstrukturen ser ut så här. Ett sällskap får ett uppdrag från en uppdragsgivare. Därefter utforskar de en håla, löser några pussel och fällor, slåss mot fiender emellanåt och avslutar med en stor strid mot en boss. Detta innefattar att hjältarna återvänder framgångsrikt tillbaka och får en belöning. Men äventyr behöver inte följa den strukturen. Det kan till exempel gå till så här. En elva stjäl karaktärernas skatt. När de förföljer henne in i en skog stöter de på ett vättepack. Under striden tipsar elvan om fällor som de kan aktivera för att lättare besegra vättarna. Men litar de på elvan som just stal deras skatt? Efteråt ber elvan om ursäkt. Därefter menar hon att eftersom de redan tagit hand om hälften av fienden hoppas hon att de inte skulle ha något emot att ta hand om resten. Som ett tecken av god vilja återlämnar hon deras skatt och ger dem deras belöning i förskott. Efter att ha besegrat resten av vättarna tackar elvan dem och flyger sin väg. Utan elvans vägvisning är sällskapet nu vilse i skogen och måste själva hitta en väg ut innan de svälter ihjäl. Som du ser kan du blanda olika typer av möten och när de ska äga rum i ett äventyr. Du kan även ha sammanflätade möten, vilket innebär att spelare har 2, 3 eller flera olika sorters uppgifter samtidigt. Innan du skapar något avancerat bör vi först titta på grunderna för de olika mötestyperna. Socialt, utforskning och strid. Dessa är otroligt breda ämnen. Det är omöjligt att få med allt i den här videon, så jag kommer ge dig tips som jag tror är mest relevant för nya spelledare. Vi börjar med sociala möten. Saken med möten som inte innehåller strid, till exempel socialt och utforskning, är att det inte finns något klart direktiv hur du bygger dessa så att de är balanserade för ditt spelsällskap. Spelledarboken erbjuder vissa riktlinjer för vilka attityder NPC:er har. Vänligt, neutralt och fientligt. Men i slutändan är det du som kommer skapa sociala möten utifrån eget omdöme. Jag tycker att sociala möten sätter dina spelledarförmågor på prov. Sociala möten sker när det är något en spelare vill ha genom att interagera med en eller flera NPC:er. Det kan vara information, rabatt, hjälp eller något helt annat. Det behöver nödvändigtvis inte vara utmanande eller kräva tärningskast. Ibland räcker det med att dina spelare inleder en konversation med en lokalbo. När man säger rollspel på engelska kan man syfta till att både rollspela sin karaktär eller att kasta tärning åt sin karaktär. Här kommer ett viktigt tips om möten. Detta kan verka uppenbart, men låt inte dina spelare kasta tärning om saker utan att det kan bli positiva eller negativa utfall. Annars är det bara ett slöseri med tid. Detta leder till ett annat tips som är: undvik att skapa ett framstegshinder för tidigt i äventyret. Till exempel, gör inte så att spelarna är beroende av att göra ett viss sorts kast för att kunna ta sig vidare i berättelsen. Till exempel var de kan hitta hålan med hjälp av ett övertalningskast. Om de misslyckas med ett sådant tärningskast är sessionen över innan de ens hunnit börja. Oavsett om det gäller sociala eller utforskningsmöten brukar jag ge spelarna tillräckligt med information för att de ska kunna fortsätta. Men de kommer behöva anstränga sig för att få tag i information som kan ge dem fördelar, såsom att avslöja lögner, oriktigheter och så vidare. Något som är speciellt med sociala möten är att de lätt kan sättas igång av spelare, lika enkelt som att börja en konversation i verkligheten. Så en del bardspelare kanske vill använda sina förmågor i övertalning och perception till att lyckas med något överdrivet, såsom att avsluta en strid på första försöket med färdigheten vilseleda. Att vara kreativ är bra, men problemet här är att det är spelaren som skapar utmaningen. Om de vill skapa djärva resultat så måste det matcha med lika möjliga konsekvenser. Men om spelare misslyckas med utmaningar som de själva satt så kommer de kanske uppleva att de bestraffas för att de tog initiativ eller för att de var kreativa. I dessa fall har du som spelledare goda möjligheter att vägleda dem. Om resultatet av vad spelarna vill lyckas med är djärvt i förhållande till situationen, ge 3 alternativ där det önskade resultatet är det som är svårast att klara av. Men förklara även vilka andra alternativ spelarna kan välja. Om spelarna väljer nu ett alternativ
så kommer det kännas mer rättvist om de vinner eller misslyckas med det de vill försöka göra. Så låt säga att spelarna väljer det lättare alternativet att lyckas med sitt tärningskast. Istället för att avsluta striden med ett enda drag har monstret slösat bort hela sin första runda med att göra ingenting på grund av att de blev förvirrade av lögnen som barden berättade för dem. Ett annat sätt att hantera utmaningar spelare skapar själva är att dela målet i mindre mål med växande belöningar. Till exempel, fas 1 blir att lugna fienden. Om spelarna lyckas med detta kommer fienden gå från att vara fientliga till misstänksamma. Om spelarna senare går vidare till fas 2, vilket är att ljuga för fienden, så kommer ett lyckat resultat leda till att motståndaren blir förvirrad av lögnen, vilket kan även göra det möjligt för spelarna att fly, om de så önskar. Fas 3 innebär att överdriva lögnen som spelarna påbörjat. Om detta lyckas så återvänder fienden förvirrade till sitt läger eller tillhåll. Om spelarna misslyckas med något av delmålen triggas automatiskt en strid. Om spelarna fortfarande vill satsa allt på ett försök så vet de åtminstone nu att det fanns alternativ och vilka konsekvenser som kan ske. Kom ihåg att under social interaktion kan du belöna spelare för utmärkt rollspel. Om de rollspelar väl och underhåller alla, överväg att låta dem lyckas med det de åtar sig. Innan vi går vidare, låt oss prata om hur du avslutar en konversation. Ibland kan sociala möten ta riktigt lång tid i verkligheten och det kan bero på att spelarna bara inte kan sluta prata med NPC:erna, kanske för att de finner dem intressant. Om så är fallet, bra jobbat! Men ibland gör spelarna motsvarigheten till att trycka på samma knapp om och om igen för att bara ta sig vidare genom en NPC:s dialog. En del spelare tror nämligen att rollspel är som ett tv-spel. När du upptäcker detta, hitta på ett sätt att avsluta konversationen. Jag gör detta oftast genom att gå från rollspel till berättande och säger bara att de har ett långt och förtjusande samtal med NPC:n men får ingen ytterligare användbar information från den. Utforskning. Utforskning är en väldigt bred och komplicerat omfattande kategori. Det är allt annat som inte räknas som social interaktion eller strid. Att undersöka en brottsplats eller lösa ett pussel är exempel på utforskning. En del utforskningsscenarion är ganska rakt på sak, som att svinga sig över ett hinder med en lian. I dessa fall är det bara att sätta ett svårighetsgradnummer och vad som händer om någon misslyckas med utmaningen. För att göra det behöver du först veta vad du vill uppnå med utmaningen. Är det för att göra spelarna svagare inför en sista strid? Få dem att använda sina resurser? Hejda dem? Eller vad det nu är. Sen måste du skapa en möjlig konsekvens som står i proportion mot sannolikheten att lyckas. Låt oss använda lite snabb matte för att lättare illustrera detta. Exemplet här är uträknat med hjälp av hemsidan AnyDice. Länk till sidan finns nere i beskrivningen. Nya karaktärer som skapats med fasta talmetoden har ofta bonuspoäng för en färdighet mellan -1 till +5. Om vi säger att svårighetsgraden för att kasta en fullpackad kagge är 15, innebär det att en karaktär med de bästa förutsättningarna, det vill säga flest bonuspoäng, har 55% chans att lyckas med den uppgiften och den som är minst lämpad för uppgiften har 25% chans att lyckas med samma sak. 55% är medelsvårt, men om spelarna hjälps åt och får fördel på tärningskastet ökar sannolikheten att de ska lyckas med nästan 80%. De kan få ännu bättre odds om de har en bard i sällskapet som ger dem inspiration eller karaktärer med cantrippen vägledning. Så kom ihåg att när du skapar utmaningar kan gruppens gemensamma krafter hjälpa till väldigt mycket. Men nya grupper kanske inte har fattat detta ännu och nya spelare kanske inte vet tillräckligt om sina karaktärers klass för att bidra effektivt i sådana här sammanhang. Om så är fallet är mitt tips att du antingen justerar svårighetsgraden utifrån dina spelare eller lär dem hur de ska samarbeta för att öka sannolikheten att lyckas med den här typen av utmaningar. Men var försiktig med det sistnämnda. Att hjälpa dem för mycket kan få spelarna att tro att du spelar spelet åt dem. I tidigare upplagor av D&D har fällor varit en stor del av kategorin utforskning, men en del spelledare avskyr konceptet. Detta kan bero på att hur fällor är skrivna verkar orättvist i många moduler och är ofta utformade så att spelarna måste utföra perceptionskontroller för att upptäcka dem. Detta har lett till att vissa spelare blir paranoida och gör perceptionskontroller var 10:e sekund, vilket kan göra spelet långtråkigt. Ett sätt att göra fällor mer rättvist är att lämna ledtrådar i dina beskrivningar. Här kommer ett exempel på hur du kan antyda att fällor finns i närheten. Berätta i god tid innan något händer, till exempel att det finns många mekaniska mojänger i en håla. Beskriv sedan att det finns en fläck med torkat blod på golvet. Det betyder inte nödvändigtvis att det finns en fälla här. Det kanske är ett tecken på att ett slagsmål utbrutit i det här rummet. Men om spelarna undersöker fläcken kan de få reda på att det inte finns några spår av blod som leder bort från rummet.
När de tittar omkring ser de ingen kropp i närheten heller. Om de efter allt detta inte börjat undersöka efter en fälla, då har de bara sig själva att skylla. Återigen, om spelarna har kastat rätt trollformler eller kommit på en briljant logisk lösning på sina problem, överväg att låta dem lyckas med det. Innan vi går vidare till strid, låt oss prata om att gömma tärningskast samt att dölja svårighetsgrad, även kallad DC. Jag kommer börja det här med att visa några siffror från en enkätstudie. Detta är resultatet från Dawnforge Casts megaspelledarundersökning som nästan 4 000 spelledare har svarat på. Det är ett betydande antal deltagare. Undersökningen visar att de flesta spelledare gömmer eller mixtrar sina tärningskast i någon utsträckning. En del spelledare säger låt inte ett dåligt tärningskast komma före bra berättande. Men det betyder inte nödvändigtvis att det ena sättet är bättre än det andra. Båda tillvägagångssätten har sina egna förtjänster. Det är lättare att mixtra resultaten om du gömmer dina tärningskast, men om du visar dem öppet blir det lättare för dina spelare att acceptera om de förlorar mot ett dåligt resultat. Tragedi och motgångar kan vara en viktig del av bra berättande. Detta skulle kunna vara ett argument för att använda sig av öppna tärningskast. Att tillåta att dåliga saker händer dina spelare betyder inte att du spelar mot dem. Tvärtom, du är alltid på deras sida. Du kan alltid rådge och hjälpa spelare att komma på lösningar om dåliga tärningskast skulle ske. Detta kan skapa en känsla i gruppen om att det är vi mot världen eller mot de där dåliga tärningskasten. Men att gömma tärningskast hänger ofta ihop med strid, eftersom i icke-stridssammanhang bestämmer spelledaren vad som är svårt med hjälp av svårighetsgrader. När det kommer till att dölja svårighetsgrad saknas det data i den här studien på hur spelledare gör. Att dölja svårighetsgraden gör det lättare för dig att mixtra med resultaten och belöna dina spelare för bra rollspelande. Att berätta DC:n kan ibland skapa känslan av ett sifferspel, att kasta tärning istället för att rollspela. Men att berätta svårighetsgraden kan också öka folks samarbetsförmågor. Till exempel, jag berättar svårighetsgraden när siffran är väldigt stor, för det innebär att den aktuella uppgiften är nästan omöjligt att klara av på egen hand, vilket kan trigga spelare att samarbeta för att lösa problemet de står inför. En sista sak till innan vi går vidare till strid. Var försiktig med att låta dina spelare göra en serie tärningskast för att lyckas med något. Ju fler tärningskast de måste lyckas med efter varandra, desto mindre sannolikt är det att de kommer lyckas överhuvudtaget med uppgiften de har framför sig. Försök att hålla uppgifter till ett enda tärningskast, om det är möjligt. Strid. Det finns vägledning för hur vi skapar stridssammandrabbningar i spelledarboken. Där finns till exempel en tabell som uppskattar hur svårt en strid kan vara, och så här använder du den. Först räknar vi ut trösklar. En lätt strid för en nivå 3-karaktär är 75. För nivå 2-karaktärer är 50. Om vi kombinerar resultatet från en nivå 3-karaktär och 3 nivå 2-karaktärer får vi 225. Nu går vi vidare till medelstrider, vilket är 150 för nivå 3-karaktärer och 100 för nivå 2-karaktärer. Fortsätt sedan så tills du räknat ut alla svårighetströsklar. Steg 2 är att lägga till erfarenhetspoängen, även kallad XP, från monster i sammandrabbningen. Du kan hitta XP:n i monstrets statblock. Låt säga att de slåss mot ett träsktroll. Ett träsktroll är värt 450 XP, så i det här fallet ligger det exakt på gränsen för vad som anses vara en medelsvår strid. Om vi lägger till ett extra träsktroll får vi 900 XP. Men nu kommer något som kallas för agerande ekonomi in i bilden. Agerande ekonomi beskriver antalet ageranden en grupp individer har, såväl karaktärer som monster. Den grupp med störst agerande ekonomi i D&D är den sida som tenderar att vinna i en strid. Eftersom fler monster innebär att de har fler ageranden förändras agerande ekonomin, och för att XP:n ska ge en rättvis bild av hur svår striden är läggs en modifierare till med hjälp av en multipliceringstabell. Om vi tittar på multipliceringstabellen ser vi att möta 2 monster är lika med 1,5. Så när vi gångrar det med XP:n får vi 1350. Det innebär att en strid mot 2 träsktroll passerar för vad som anses svårt vidare till det dödliga området. Ju fler monster som läggs till en strid, desto större tal använder du när du multiplicerar. Den här tabellen är utformad för ett sällskap mellan 3 till 5 karaktärer. Om ditt spelsällskap är 2 eller färre, eller 6 eller fler, så justeras multipliceringstabellen utifrån vad du ser här. Mer information om tabeller som dessa hittar du i spelledarboken. Bara så du vet, XP-multipliceraren används bara för att uppskatta en strids svårighetsgrad. Den ger inte fler XP till dina spelare än det som redan står i respektive statblock. Allt jag nyss nämnt kan ta tid att räkna ut för hand, men det finns ett knep att gå runt det.
Du kan använda den här hemsidan som heter Kobolds Fight Club. Länk till sidan finns nere i beskrivningen. Här kommer en kort demonstration hur du använder sidan. Först väljer du antalet karaktärer och deras nivå. Sen söker du och lägger till de monster du vill använda och hemsidan räknar ut trösklarna åt dig. Men vet att de här siffrorna är bara riktlinjer. Nya spelare kanske kämpar hårt även om något är medelsvårt eftersom de inte vet hur deras klass eller hur spelet fungerar. Och tvärtom. Vissa veteranspelare jag sett kan besegra fiender som anses vara 7 gånger över deras dödliga svårighetsgrad. Det som är viktigt att veta här är vad dina spelare är kapabla till, istället för att lita helt på den här uppskattningen. När du skapar möten kan strider bli obalanserade ibland. Det kan bero på att monstren du valt är för svaga eller för mäktiga. Det är okej att justera strider. Många spelledare gör det. Det behöver inte bara vara hälsopoäng, hur mycket skada de utbringar, rustningsklass och så vidare. Du kan ändra på allt. Men kom ihåg det jag sagt tidigare. Om du gör ändringar så behöver det passa in rent berättarmässigt för att de ska verka rättvisa. När dina spelare har börjat behärska hur strid fungerar kan enbart strid under själva sammandrabbningen bli tråkigt. Om så sker kan du lägga till utforskning eller sociala delar under striden. Till exempel, vad sägs om att karaktärerna slåss mot jätteörnar samtidigt som de klättrar upp för en klippa? Eller att de slåss mot fiender så mäktiga att deras enda hopp att överleva är att be om nåd. Många populära tv-spel, till och med Battle Royale-spel som PUBG och Fortnite, involverar komponenter som inte bara fokuserar på strid, såsom att smyga, bygga. De här inslagen skapar variation och komplexitet till annars repetitiva uppgifter. Men kom ihåg, komplexitet innebär inte nödvändigtvis roligt. Att överkomplicera saker kan ibland frustrera dina spelare. Innan jag avslutar klippet, låt mig ge ett sista tips. Gör tid till en beståndsdel i ditt spel. Det kommer hjälpa dina spelare att göra saker. Om dina spelare tar för lång tid att bestämma sig för något, berätta för dem att de har slösat bort en del av tiden inom spelet och att de kanske misslyckas med uppdraget om de får slut på tid. Tid går också att använda som en alternativ försiktighetsåtgärd i situationer där att misslyckas med en färdighetskontroll är lämpligare än att förlora hälsopoäng. Till exempel om spelarna försöker tyda en antik skriftrulle i en säker miljö. Även om ni inte spelar ett tidsbaserat uppdrag kan bara att du berättar hur mycket tid som har gått trigga spelare att de borde göra något. Okej, det var allt för den här gången. Om du tyckte den här videon var användbar, ge den tummen upp. Om du inte har prenumererat, gör gärna det genom att klicka på bjällran så att du blir meddelad när nästa avsnitt släpps. Roger över, Roger ut.